Det är viktigt att du inte förlöser dina scener och belönar dina läsare i dina scener konstant. Varför det då? Det ska vi prata om i det här avsnittet, så häng med! Många författare är alldeles för fixerade vid att belöna sina läsare, att förlösa sina scener istället för att förstå att det är själva uppskjutandet av det hela som gör att läsaren stannar kvar, som gör att det skapas psykologisk laddning i scenen, i scen efter scen. Låt oss säga att en scen är skissad så här. Petronella undrar vilket slags förhållande hon har gett sig in i. Hennes partner gör saker utan henne hela tiden, särskilt nu sedan hon brutit benet. Hon bestämmer sig för att göra någonting åt saken. Här skulle många författare jag så att Petronella visar sina känslor direkt, att hon kanske konfronterar sin partner eller att hon pratar med en kompis och gråter ut hos kompisen. Men båda de lösningarna, båda de varianterna, är dåliga för romanens fortsättning eftersom de gör att Petronella får ur sig sina känslor. Vi förlöser scenen. Vi tappar ju läsaren då, för läsaren kommer att sitta ”ja men säg åt den där jäkla partnern då, ja, men hitta en kompis du kan prata med” Och då ska vi inte gå läsaren till mötes, vi ska låta läsaren känna de här känslorna, sitta med de här känslorna. Det är ju det som gör att läsaren får en upplevelse av romanen, av handlingen, av den här scenen. Nej, då är det bättre i den här scenen att låta Petronella kanske börja följa efter sin partner för att se vad han gör, eller låtsas leva ett väldigt intressant liv för att vända på styrkeförhållandet. Då förlöser vi inte några känslor, vi löser inte det hela, vi belönar inte läsaren utan vi skjuter upp den här belöningen. Läsaren får vara med om ett äventyr istället. Någonting kommer hända snart men det händer inte nu. Därför måste jag som läsare fortsätta att läsa för att få en belöning framöver. Det är alltså viktigt att du någon gång förlöser en sekvens av scener och att du belönar läsaren. Men du får inte tänka så i varje scen och framförallt inte från början i romanen. Nu ska du få göra en övning för att själv prova på det här. Och innan du gör övningen kan du passa på att prenumerera också, så du inte missar kommande avsnitt. Jobba med uppskjutning i den här scenen. Diana känner sig utanför på det nya jobbet. Hon som var så kompetent på det förra och nu har headhuntats hit. En dag går du in i fikarummet och har bestämt sig för att ändra på det här. Försök att fortsätta på skissen, men se till att inte förlösa scenen eller belöna läsaren. Försök att jobba med uppskjutning så att läsaren ser fram emot de kommande scenerna. Hoppas du fick med dig någonting som gör att jobbet med din roman blir mycket enklare, för jag vet att många av de som jag coachar har blivit väldigt hjälpta av just en sån här föreläsning. Lycka till med romanen!